Jakten efter aporna på Furuviksparken fortsätter. Igår dödades 3 schimpanser som rymde på Furuviksparken. Resten av flocken är fortfarande på fri fot någonstans i schimpanshuset som nu vaktas med skyttar som står redo att skjuta. Annika Troselius, informationschef på Parks and Resorts som äger Furuviksparken, finns nu med oss. Annika, vad är senaste nytt? Nej, men jag vill först börja med att säga att det är en otroligt allvarlig och också tragisk situation det här. För alla inblandade, självklart våra djur och också de medarbetare som nu jobbar med händelsen och som har blivit berörda av det här. Så att det är en otroligt allvarlig och tragisk händelse. Just nu så jobbar vi fortfarande för fullt med att skaffa oss en överblick över de här schimpanserna som fortfarande befinner sig inne i schimpanshuset. De är som sagt inne i schimpanshuset, men de är fortfarande inte inne i sina hägn. Så därför har vi fortfarande full beredskap. Och nu kommer då djurparkens nästa drag. En drönare ska skickas in. Vad kan du berätta om det? Ja, men precis. Vi har ju tidigare under dagen fått hjälp av räddningstjänsten att flyga drönare på utsidan av schimpanshuset för att kunna titta in för att se om vi kunde lokalisera var schimpanserna befann sig. Men det har tyvärr varit svårt att se. Nu har vi fått på plats en drönarförare som vi hoppas ska kunna flyga in en drönare i schimpanshuset så att vi kan se var de befinner sig och hur läget ser ut där inne. Och tillsammans med vår expertgrupp sen kan vi då fatta beslut om hur vi ska kunna agera. Så att vi hoppas att vi kan få in den här drönaren och få en bättre bild av hur det ser ut. Igår när vi pratade så sa du att det var 3 schimpanser som hade skjutits ihjäl och en fjärde hade träffats av skott men överlevde. Vad kan du säga om den apans tillstånd just nu? Tyvärr har vi inte fått en bättre bild in på insidan av schimpanshuset så att vi vet inget mer om skadeläget för den här schimpansen tyvärr. Därför är vi väldigt angelägna om och måna om att kunna få en bättre bild av hur det ser ut inne i schimpanshuset. Vi är ju självklart väldigt angelägna om att komma till rätta med det här och måna om situationen för djuren som befinner sig där inne. Men samtidigt ska man komma ihåg att vi måste göra det här med fullt säkerhetstänk för våra medarbetare. Så den här apan kan ligga död där inne då? Vi vet inte hur situationen ser ut, men vi hoppas att vi ska få en bättre bild av hur det ser ut för att kunna gå vidare i hur vi ska agera i det här. Så ingen har närmat sig den här apan då sen vi pratades vid igår då? Nej, man måste komma ihåg att schimpanser är högriskdjur, det vill säga man får inte komma i närheten och man får inte interagera med dem. Det är av säkerhetsskäl helt enkelt för medarbetare. Så att eftersom schimpanserna fortfarande befinner sig i schimpanshuset men inte instängda i sina häng så har vi ingen möjlighet att gå in i huset. Vad vi gör nu är att försöka skaffa oss en bättre bild av var de befinner sig i huset. Och det hoppas vi ska kunna få nu och flyga in en drönare. Vilka är skyttarna som står redo? Vad kan du berätta om dem? Vi har ju alltid skyttar på plats för att kunna agera av säkerhetsskäl så måste man ha det. Men vi har också kallat in extra skyttar. Och vi har haft beredskap under hela eftermiddagen igår och under hela kvällen då. Med vårt beredskapsteam som har befunnit sig utanför huset om någonting skulle ske. Och de är fortfarande kvar så länge situationen är som den är. Men vad är det för skyttar? Är det jägare, insatsstyrka eller annat? Vilka är det här? Jag vet inte exakt vilka personerna är. Det är ingen information jag har. Men vi har kallat till oss extra skyttar som vi har kontakt med vid sådana här tillfällen. Är målet fortfarande att skjuta för att avliva? Målet har aldrig varit att avliva några schimpanser. Det här är en otroligt tragisk situation. Och det var den enda utvägen givet att ett högriskdjur, och i det här fallet då 3 på en gång, befann sig på rymmen ute i parken. Så det är ju med säkerheten i åtanke som man har varit tvungen att avliva schimpanserna. Målet nu är att skaffa sig en lägesbild av hur det ser ut för att sen kunna agera vidare. Igår sa ni, du, att bedövningsmedel var en möjlighet om det bara hade funnits. Idag säger ni att bedövningsmedel hade varit en säkerhetsrisk. Har ni medvetet ändrat era svar för att slippa frågor om att ni handskades med situationen på fel sätt?
Nej, utan här är det snarare, vi får vara självkritiska och jag får vara självkritisk till att vi inte lyckas kommunicera tydligare vad som gäller i den här typen av situationer. Bedövning eller sövning är aldrig en utväg när det blir en sån här risksituation. Utan är det ett högriskdjur som rymmer ut i parken, då är det fara för mänskligt liv och då är den enda möjligheten att avliva djuret, tyvärr. Om bedövningsmedel som du påstår är en säkerhetsrisk, varför beklagade ni igår att bedövningsmedlet då var slut? Betyder det att om bedövningsmedlet inte hade varit slut, då hade ni använt det trots att det enligt vad ni säger då idag hade varit farligt? Nej, det här är en miss från vår sida och den får jag ta på mig i första hand. Vårat team som har haft beredskap och som har hanterat hela den här situationen har agerat helt enligt våra handlingsplaner och den krisbedömning som vi har. Och i en sån här situation så är bedövning eller sövning inget alternativ, utan är det ett högriskdjur ute i parken, då är det fara för människoliv och då är den enda utvägen tyvärr att avliva. Ni kommer ju att utreda då detta själva har ni sagt. Men ni har ju ert bästa för ögonen. Kommer någon annan utreda detta? Någon som sett aporna före djurparken så att säga? Vårt bästa är att gå till botten med exakt varför det här kunde hända. Se till att vi i sådana fall åtgärdar de brister som har funnits för att det inte ska kunna hända igen. Och det här gör vi av förtroendeskäl också. Jag tror att alla förväntar sig att få svar och vi vill också få svar i den här frågan. Och vi kommer att vara helt öppna med den processen och vad den här utredningen kommer utmynna i. Så det är ingen annan aktör som kommer gå in och utreda det här då, utan det är bara ni själva. Det återstår att se och vi kommer bistå i sådana fall om det kommer andra utredningar kommer vi bistå dem till fullo. För vi vill gå till botten med den här händelsen. Dödsfall i Orsa rovdjurspark på Skansenakvariet biter en krokodil av handen på en man, sedan rymmer en giftorm och är försvunnen i många dagar och nu har ni då skjutit apor som ni släppt ut av misstag. Är svenska djurparker bra nog eller behövs det en djup nationell översyn eller bara otur? Jag kan bara svara för våran del, men säkerheten kommer alltid komma i främsta rummet. Och här är det ju uppenbart att någonting har gått fel. Har vi felat i här, annars skulle det inte vara så att schimpanserna kunnat ta sig ut ur sina hägn. Det behöver vi gå till botten med. Och därför kommer vi att inleda en utredning så fort den här situationen är under kontroll. För att kunna också besvara vad det var verkligen som hände och vidta nödvändiga åtgärder. Men det har ju nu då gått ett helt dygn snart här och ni har fortfarande inte situationen under kontroll. Hur ser ni på det? Det har ju att göra med att vi måste gå framåt försiktigt. Vi kan inte göra någonting som utsätter människoliv för risker. Och så länge schimpanserna inte är instängda i sina hägn så måste vi vidta yttersta försiktighetsåtgärder. Men vi är ju väldigt måna om att få ett slut på den här situationen självklart och vi är måna om de individer som fortfarande är kvar inne i schimpanshuset. Jag pratade nyss med en forskare som då har tittat mycket på schimpanser som sa att man kanske borde istället ha agerat lite mer lugnande, att inte klivit på och skjutit de här schimpanserna först utan att man kanske kunde ha avvaktat läget och sett om de lugnade ner sig. Vad säger du om det? Jag vet bara att hur det här djuret är säkerhetsklassat och det är ett högriskdjur. Och det som skedde igår är att vi hade 3 stycken högriskdjur samtidigt som var ute i parken. Och här måste vi beakta människoliv som eventuellt kunde vara i fara. Och då är den enda utvägen att agera och att skjuta, tyvärr för att avliva. Och det är otroligt tragiskt, men det är en säkerhetsåtgärd och vi måste sätta människoliv i första hand här. Vilka är schimpanserna som har skjutits? Vilka individerna är, det väntar jag fortfarande på att få bekräftat. Och jag måste få det bekräftat ordentligt innan vi går ut och berättar vilka det är. Och det är viktigt att det blir rätt. Jag vill inte att det ska vara felaktiga uppgifter. Just nu pågår den här situationen, så där lägger vi all vår kraft nu. Men jag får återkomma till det. Så fort vi vet så kommer vi gå ut med det. Är det någonting mer du vill tillägga i nuläget, Annika?
Bara att det här är en otroligt tragisk situation och vi förstår den upprördhet som just nu finns. För vi känner precis likadant. Och det är en tragisk händelse både för djur och för medarbetare och för alla som är måna om Furuvik och Furuviksparken. Har du några nya detaljer om hur det här kan ha gått till att de har lyckats rymma? Det är uppenbart att någonstans har det brustit, men den exakta händelseförloppet och exakt hur det gick till och var, det får vi återkomma till. Just nu har vi lagt alla våra resurser på att hantera den här pågående situationen, men vi kommer att vara väldigt tydliga med vad som har hänt så fort vi vet det. Vi har alla anledningar att vara självkritiska i det här.